Hallå allihopa och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av The Minish Cap. Och i förra avsnittet så påbörjade vi Cave of Flames, så nu ska vi fortsätta med Cave of Flames. Och det vi ska... jag gjorde det här förra avsnittet, men jag tror jag spelar om hit, så... Nu är vi på rätt ställe. I alla fall. Och Link börjar bli trött i armarna. Och den här sista vet ni nog att du får en nyckel. Så vi ska gå igenom här då. Jag vet faktiskt inte att jag slår på den. Nej, skit it. Aj, okej, vi ska bli liten. Jag har spelat mycket. Jag ska inte stå på den. Vi ska gå igenom här. Sådär. Och nu är vi här. De här kommer göra en sak med hur vi står sen så. Ni får se. Och ja, i detta avsnittet så kommer vi bara klara ut ett dungeon och få vårt svärd. Och sen kommer jag avsluta, så... För det blir lite kortare avsnitt. Här, om man står där så... Ni såg vad de gjorde, de blev levande. Så, nu så ska vi göra så här. Så har vi de här larverna igen. Det är ett jätteenkelt pussel. Så det är bara att kasta så här. Nej! Du får inte. Sen, vi börjar med den här för den typ svåra. Så. Ta den. Kasta. Och så får vi den längst bort. Och den står här då. Så där! Så det är bara att vi grabbar den. Så där. Så. Så vi går upp här. Oj, oj. Hur i tusan ska jag göra det här då? Ja. Skit i det. Vi ska vidare. Minst då ska vi gå in här. Och där borta ser ni bossdörren, så vi är här typ färdiga med detta nu. Nej, nej, det är vi inte. Åh nej, varför gjorde jag så? Hur? Jag väntar lite. Vi ska gå på den nu. Så, och vidare! Oh my god, det är så jävla irriterande. Åh, alltså. Nu kommer den jobbigaste delen. Eller snart kommer den jobbigaste delen. Oh my... Åh, det är... Oj. Det var klantigt. Så. Oh my god. Förlåt att jag... ser det ordet hela tiden, men... Hoppas ni förlåter mig. Så där. Vi är faktiskt snart klara, så ska se vad som finns här borta först. Ja, det var inget. Inte någonting. Ro! Oh! Nej! Vad gör du, Link? Jag ska bara testa vad som finns här uppe. Så flyg rakt fram nu. Tack! Link flög åt sidan, men jag ville flyga rakt fram. Så... Ja, vi är på rätt ställe. Där nere finns bara en Kingston Piece, och skiter den. Om man inte vill samla Kingston Pieces, vilket jag inte vet varför. Kanske om ni vill göra 100%, men jag ska inte göra 100% så.
I den kistan finns någonting. Okej. Hur hände det där? Hundar, det där var ju så onödigt. Så vi ska inte hit! Så, nej! Oj, jag klarat. Och så ska vi åka på de här vindarna. Hinner jag till den? Jag vill faktiskt se vad som finns i den kistan. Mr. Charles? Nej, Keenestone, please. Kom igen. Ja! Och när vi har kommit så här långt så får vi Big Key. Yay! Och här finns en warp. Så. Kom igen! Jag klarat. Så här är bossen. Går in här. Här. Har jag en fairy? Ja, då kan jag bara ta hjärtan här. För det finns fairies här. I den här finns en fairy. Och i den här finns en fairy. Så om ni vill ta några. Men nu ska jag gå ner och möta bossen. Jag skulle nog sagt vi istället, men det låter. What the fuck? Det är en sak med sköld. Så det man ska göra, det är med, den inte är jätteröd. Oj. Ska man skjuta på den med Cane of Patsy. Så, ja. Och med den börjar skaka den plattformen där så ska man gå om. Och ni ser den här illröd, vi kan inte skjuta på den nu. Vänta tills den har slutat blinka så kan ni skjuta på den. Nu! Och jag missade. Så där. Och den här går faktiskt, den bossen går ganska snabbt att besegra. Så. Den är svårare än den första också, så men den är inte speciellt svår. Så finns egentligen bara tre svåra bossar i det här spelet kanske. Tre eller två. Två eller tre men aj, jag går in i lavan här hela tiden. Okej, vi kan. Ser ni den bara. Oj, jaha. Jag är rädd att bli träffad av elden. Nej! Nej! Om du alltså, skojar du med mig eller? Tack. Nej! Tack! Så. Så vi ska akta oss för lavan. Oh men tusan, det är så mycket eld här. Den där elden är inte lika farlig som den man sprutar ut. Eller den som man sprutar ut om man blir träffad av den då. Och där besegrar vi den. Den här bossen är inte svårare än så. You get the fire element. Flames bring light, darkness and warmth to all. The fire element is embodiment of that power. You get the heart container. Your life energy is created by hand been replenished.
Va, så står det inte i alla Zelda-spel. Unchronal. Oh, that was hot. It was so hot, I thought my fibers would catch fire. Så nu ska vi bli minish och gå in i det här huset igen, för nu ska vi få vårt pickbirdy sword. Så. Fast det heter inte pickbirdy sword. Wow, that was fast work, but not so fast that I didn't finish your sword. Here, take a look at, I call this new blade the white sword. Så vi fick the white sword. Så vi har inte fått pickery sword. Vi måste samla alla elementen för att få pickery sword. Så. Intressant, eller hur? Så, nu har vi ett mycket mer kraftfullt svärd. Ja. Så. Jag får nog faktiskt ta och avsluta detta avsnitt. Det är perfekt tid att avsluta detta avsnitt också. Så i nästa avsnitt så ska vi komma ut ur Mount Crenel och börja lite smått att fortsätta lite fram på storyn. Fast det blir typ ingen fortsatt på storyn. Men vi syns i alla fall i nästa video som är del 7. Så tack för att du kollade på den här videon, så syns vi i nästa video. Så hej då! Och bye!